Hej. Idag så är farbror Frippes skafferi så proppfullt med bilderburkar så att det går nästan inte att få igen skafferidörren. Så han har bestämt sig för att städa och rensa bort några bilderburkar. Man måste städa. Skafferiet är fullproppat. Man blir trött på en del gamla bilderburkar. Som den här till exempel. Den var allt bra gammal. Ja, klart jag har väl inte kanske tittat efter sådär förfärligt noga. Jo, den var gammal. Ja, jag kanske skulle tycka om den ändå, ja. Jo, jag måste titta efter. Det är så dumt att man ångrar sig efteråt. Finns det något förargligare än om man ångrar sig? Det var en gång två gummor som bodde i ett hus. Jag vill bo för mig själv, ja, sa den ena. Det vill jag också, sa den andra. Jag vill ha dörr, ja, sa den ena. Det vill jag också, sa den andra. Jag vill ha lås för dörren, ja, sa den ena. Det vill jag med, sa den andra. Jag vill ha granris på trappan, ja, sa den ena. Det vill jag också ha, sa den andra. Jag vill ha fönster, ja, sa den ena. Det vill jag också ha, sa den andra. Jag vill ha skorsten på taket, ja, sa den ena. Det vill jag med, sa den andra. Så skulle den första gumman gå efter vatten. Den första backen var hal, så gumman trillade. Men hon reste sig igen och gick ett par steg. Den andra backen var hal, så gumman trillade. Men hon reste sig igen och nu gick hon fem steg. Den tredje backen var hal, så gumman trillade. Men hon reste sig igen och gick ett par steg. Den fjärde backen var hal, så gumman trillade. Men hon reste sig igen och gick några steg. Den femte backen var hal, så gumman trillade rätt ner i brunnen. Den andra gumman tyckte att den första gumman var borta så länge. Så den andra gumman gick samma väg och trilla och trilla och trilla och trilla. Då hon kom till brunnen drog hon upp den första gumman. Och så tog de en annan väg hem igen och trillade inte en endaste gång. Och så har vi ritat en katt. En sån tur att jag tittar efter. Den här vill jag verkligen behålla. Man får inte ställa bort saker som är bra. Jaha, nu ska vi se. Nu, vad är det här? Hjärtan. Ja, men den står ju fel. Ordning och reda. Gömda hjärtan. Hjärterum. Ja, och ovanpå mitt hjärta. Gamla pillerburken. Jag behöver inga piller längre. Nu är ditter min bästa medicin. Ska vi se. Pelle Plutt, Plutt, Plutt tog ett skutt, skutt, skutt över ån, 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 tappa tån, tån, tån in i kammaren efter hammaren, spika fast den lilla tån. Hon är verkligen en rolig liten människa, den här Märta, va? Man säger ju att ett gott skratt förlänger livet. Ja, i så fall så är det fortfarande bra medicin i den här burken. Ditt medicin. Nu måste jag skynda mig. Att jag inte har hunnit längre. Nu ska vi se här. Hördes något? Jag tror att det kommer någon idag.
efter jag har bjudit någon. Jisses, då måste jag verkligen skynda mig nästan. Föreningens bal. Det passar utmärkt när man ska hålla på och städa. Det där. Nu ska vi. Titta här då. Det här var också skrot. Och trasig den också. Nej, den här kan jag ju bara inte spara. Den är säkert trasig invändigt också. Den här kastar vi på stubben. Det är ju typiskt det där. Nu missar jag ju papperskorgen bara för att man ska skynda sig. Det går inte att ha bråttom. För då hinner man inte. Kom ihåg det. Vad är det där för någonting? Vad kan nu detta vara? Det ser faktiskt... Nej, titta! Det ser ut som ett litet puss. Som ett pussel. Jaha, det kanske det är. Den där, så, den ska ligga så, det ser jag på en gång. Den passar där, jaha. Då ska vi se. Den där kanske, nej, och inte så där. Men så där går det bra. Jag har fläckigt det och trasigt det. Det är precis som jag räknade ut det helt. Titta! En gris blir det ju. Jag förstår inte, så trevligt. En gris till. Aha, nu förstår jag det här. Nu förstår jag det här. Det är de tre små grisarna. Ja, det är det. Och det påminner mig om någonting. Det påminner mig om någonting. Ja, det är slut med gris på burk. Men jag har ju på bok. Men jag kunde bli gris. Så, och så, och skro. Så ja. Oj. Ja. Jaha, nu börjar det bli tyfsat på översta hyllan. Jag kanske hinner i alla fall nästa. Jaha. Här är det också hål. Men den är inte trasig. Det är meningen med både hål med hink. Titta. Du. Gå och hämta lite vatten. Det var då. Med hinken. Det finns ett hål på hinken. Ja, men då får du väl laga det då. Vad ska jag laga det med? Med halm. Halmen är för lång.
Får du klippa den då? Vad ska jag klippa den med? Med en sax. Saxen är för slö. Slipa den då. Vad ska jag slipa den med? På en slipsten. Slipsten är för tår. Då får du blöta den då. Ska jag blöta den med? Med vatten. Vad ska jag hämta vatten med då? Med hinken. Jo, men det finns ett hål på hinken. Hål i hinken? Ja, men vad är det med det? Det är ju bara att laga den det. Ja, men laga det då. Hur ska jag laga den? Med halm. Halmen är för lång. Ja, men då får du väl klippa den då. Vad ska jag klippa den med? Med en sax. Saxen är för slö. Ja, får du väl slipa den då. Vad ska jag slipa den på? På en slipsten. Slipsten, är det för tår? Då får du väl blöta den då. Vad ska jag blöta den med? Med vatten. Vad ska jag hämta vatten med? Med hinken. Men laga det då. Vad ska jag laga den med? Med halm. Halmen är för lång. Vad får du klippa den då? Vad ska jag klippa den med? Med en sax. Saxen är för slö. Men slipa den då. Vad ska jag slipa den på? På en slipsten. Slipsten är för tår. Ja, men då får du väl blöta den då. Hur ska jag blöta den med? Med vatten. Vad ska jag hämta vatten då? Med hinken. Jo, men det finns ju ett hål på hinken. Laga det då. Vad ska jag laga den med? Med halm. Halmen är för lång. Ja, men då får du klippa den då. Vad ska jag klippa den med? Med en sax. Saxen är för slö. Slipa den då. Vad ska jag slipa den på? På en slipsten. Slipsten är för tår. Då får du blöta den. Vad ska jag blöta den med? Med vatten. Vad ska jag hämta vatten med? Med hinken. Jo, men det finns ju ett hål på hinken. Ja, men laga det då. Hur ska jag laga den med? Hur ska det här sluta? De kan vi ståra på hur länge som helst. Slipa den då. Vad ska jag slipa den på? På en slipsten. Slipsen är för tår. Ja, men blöt den då. Vad ska jag blöta den med? Vatten. Vad ska jag hämta vatten med då? Med hinken. Nej, vad de gräda. Det blir ju bara värre och värre. Hela burken, att den inte exploderar bara. Laga den med? Med halm. Halmen är för lång. Ja, men då får du klippa den då. Vad ska jag klippa den med? Med en sax. Saxen är för slö. Ja, men slipa den då. Vad ska jag slipa den på? På en slipsten. Den är för tår. Ja, men blöt den då. Vad ska jag blöta den med? Med vatten. Vad ska jag hämta vatten då? Hämta i hinken. Det finns ett hål. Ett hål. Ett hål. Vad ska man säga om sånt där? Det är min bästa grälburk i alla fall. Och nu ska den in. Nu ska den in här. Så. Och så gäller det att få ta på nästa burk. Aha. Och det är bara en. Men inte vilken burk som helst. Det är mina favoriter. Den ska jag nog ha tag i. Åh ja, den är lite lång. Långt in här. Oj, men den ska jag nog. Jag ska då komma och ha, hoppsan. Jaha. Vad gör jag nu då? Det är ganska långt dit ner. Även för en som är modig. Om jag skulle ta försöka. Nej. Jag tar i dörren. Jag hänger med i dörren. Och så försöker jag ta ett litet, en liten hylla i taget. Vänta, oj, vänta, jag ska bara. Jag måste ner med foten för. Nej, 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 stopp! Vänta, det var inte meningen. Det går ju inte att få upp. Jag kom inte ut. Hallå! Hjälp, jag kommer inte ut. Jag ser ingenting. Jag måste försöka få tag i ett par glasögon till. Och varför skulle
vattnet. Om jag ändå kunde hitta något. Se, här är en burk i alla fall. Här är en burk. Och ja, om jag öppnar locket på den så får jag lite ljus i alla fall. De är trevliga, mina favoriter. Den skrämselburk. Den skrämselburk. Det passar bra då. Här i mörkret, det var klart det. Och ja, pass på. Ta beteckning. Nu öppnar jag locket för mina läskiga små favoriter. Lilla Berta, här är jag. Frippe, vad gör du? Ja, jag städar. Städar? Oh. I mörkret och med stängd dörr. Ja, men du vet, den där dumma stegen där föll i kull och då åkte dörren igen och kunde jag inte komma ner. Nej, men stakare, kom. Ja. Kom, ska jag hjälpa dig. Gärna. Ja, kom. Ett ögonblick. Ja. Akta så. Foten. Försiktig. Nu kommer jag. Nu kom. Så. Tack för att du kom, Märta. Oj, jag skulle ha städat här och gjort fint. Vad gör det för någonting då? Du hade inte kunnat göra någonting i alla fall ju. För du hade ju suttit fast i skafferiet. Märta. Ja. Tack snälla för att du räddade mig. Vad kan jag göra? Märta. Ja. Du får ta vilken burk du vill. Oh ja. Ja visst. Nej. Varsågod. Ja, så den där. Ja, nu var det väl inte så lätt att få den där kanske. Men vi ska pröva, Berta. Vi ska pröva. Får jag komma hit? Frippe, ta det varligt. Ta det varligt. Jo, ja, men jag vill bara hjälpa. Ska du se. Jag ska. En burk. Ja. Ah, det är med Frippe. Ja. En burk till. Titta. Nej, men titta. En burk till. Nej, titta. Åh, vad vacker den är. Den är tom. Vad bra. Hurra. Då kan jag fylla den med precis vad jag vill. Jag ska fylla den med den bästa saker jag någonsin kan komma på. Nej, vad roligt. Vad är det? Gissa. Ja, vad skulle du kunna tänka dig att fylla en gyllene burk med? Det tål nog att tänka på ett tag. Det här programmet kan du se igen imorgon på samma tid som idag, och det sänds också på onsdag eftermiddag klockan 17:00.